Välkomna. Dagens ord är bulle. Och i Bornholms ordbok får vi veta att en bulle är en bulle. Men brukas inte liksom på dansk i om en milklump, alltså en milbulle. Sinnen kallas en chile. Eller milchile. Däremot så heter det till exempel en kjødbølle, og så videre. Ja, så bliver vi så kloge.